Nu hör du att du har ett hund. Hör du, han börjar hålla över i galopp där. Och det vill jag inte att han skulle göra för dig. Jag hörde, han börjar hålla över i galopp. Han gör det, va? Ja, och det beror på att, att jag tuntar för fort för han. Så du får hålla lite hårdare i tygen och lirka mer. Fiska på han. Ja, det är bra. Han behöver fiska ändå. Men vi kommer förbi de snököpparna. Ja. Då håller du, håll med en hand bara. Låt tyglarna vara lite slappa nu. Släpp tyglarna helt nästan. Och så bara håll med en hand i tyglarna. Ja. Så håller du det i. Ja, det är det. Ja. Så, ja, du överlevde. Jag överlevde. Alltså så här, detta var ju en liten lagom galopp, för då stannar de ju. Ja. Ja. Du får inte göra någon bild. Nej, jag ska inte göra det. Detta var den enda galoppen. Mm. Men det var ändå att du skulle få känna på. Ja. Ditt spö. Nej, du var på denne. Ja, han är livet för spö. Nu kommer de, när du är på, du lutar dig framåt. Och här kommer de att dra på lite grann bara för att de vill inte ramla. Detta är bergsklättringspartiet uppåt. Just
träffat en bergsjätte. Överlevde du? Att du ska få lite övning och svänga. Nu kommer vi snart att gå ut för och då måste du luta dig bakåt ganska bra. Du vet, vi klättrade upp för ett berg. Det ska vi klättra ner för. Fast det inte är riktigt så brant där. Men det är ändå det en nivåskillnad. Nu ska vi titta på utsikten. Nu är det att nu kommer du gå ut här då, och sen svänger det skarpt till höger när vi kommer ner. Så det får gå väldigt försiktigt. Och inga skänklar på nu, vi ser med benen. Och så luta lite bakåt. Och det gick bra. Öka lite. Nej, det är mycket mer spännande än vad jag inte berättade. Klarar du dig? Ökar vi tempot en liten bit här? Så att vi ökar tempot en liten bit. Riktigt dit har vi inte kommit ännu.
tiden. Stanna inte, utan bara gå. Det är bra att parka ner för att stationen där.